Ja, jag heter Magnus Jonsson. Bor här uppe i Indal. Och här har vi fina träningsmöjligheter, både rakbana med rundträningsbana, skogsvägar och även fina berg att rida i, älven och simma i här nere. Så att det finns en fin anläggning. Ja, här finns det plats för fler hästar och även om man vill vara delägare så föder jag upp en del unghästar som också finns tillgänglig för försäljning. Så att ni är välkommen till mig. Jag är inne på Bergsåker här jag också har tillgång till boxar och kan hålla på med både unghästar och provlopp under tävlingsdagar. Så nu har ni träffat mig, nu vill jag träffa er. Spåren 7K i marinen. Ur slutsvängen in på upploppet kommer en längs ledning 5 Halsta Majestix. Närmast följd av 10 Tussalil, 12 Smita undan. Det är 5 Halsta Majestix här mitt på upploppet. Närmast följd av 10 Tussalil längre ut i banan, 12 Smita undan. Med på innerspår 5 Halsta Majestix. Närmast följd galopperar 12 Smita undan. Vi har mot mål 5 Halsta Majestix. 42 kronor. Segerdefilering Magnus Jonsson tillsammans med nummer 5 Halsta Majestix. 34-4 i vinnartiden.